väldigt mycket stress. Stress på jobbet, men väldigt mycket julkänsla på grund av jobbet också. För vi står och slår in paket hela dagarna och lyssnar på julmusik och pratar om julklappar. Hinner man tröttna på julen då när man jobbar i butik? Nej, man blir nog ännu mer jul. Mer paket och mer finare paket och så. Det börjar redan i november och så tidigt brukar det inte vara. Jag tror att det här kommer bli en jättebra jul. Jag tror att efter all den här ekonomiska krisen och så börjar det släppa. Och så nu har de börjat tidigt. Jag vill ju ha väldigt mycket att det mesta ska vara hemmagjort. Ja, så lussebullar och pepparkakor och knäck och julgodis och köttbullar, allt har jag gjort själv. Så du står och kämpar i köket vid sidan av julklappssysterin på jobbet? Ja, och ställer klockan där 3-4 på natten för att ställa in skinkan och sånt. Ja, det hör till. Jag är helt slut på julafton. Det man liksom verkligen börjar tänka på när man är helt isolerad, det är verkligen familjen och högtider och när man träffas och så. Det har nog påverkat att jag uppskattar det ännu mer. Så blir det extra juligt då efter Robin? Ja, det blir det. Det är lite svårt för att äta fläskkött. För vi vann en tävling så vann vi en hel gris. Och vi bara åt och åt och åt tills vi kräkte. Så att jag har lite svårt för det på julbordet. Men annars är det som vanligt. Blir det ingen julskinka då? Jo då, det blir det. Fast jag har lite svårt för det. Lite försiktig med det. Jag är lite försiktig med det.